Hej och välkomna till den här lektionen. Förra lektionen så pratade jag om varför det är så bra att lära sig tema på verb. Om ni inte har tittat på den filmen så titta på den filmen som jag länkar till här uppe. Det är nämligen så att bara genom att lära sig 4 former så kan man faktiskt böja verbet i nästan alla tempus. Jag ska ta upp tema på några oregelbundna, starka verb idag. Och det som är typiskt för alla de här verben är att det blir en vokalförändring. Man går från i till e till i igen. Jag ska ge ett exempel. I förra lektionen tog jag upp bli, blir, blev, blivit. De växlar från i till e. Och det är en hel grupp av verb som gör det. Och jag tänker ta upp dem och ge er exempel idag. Okej. Jag tar dem i bokstavsordning. Bita, biter, bet, bitit. Jag ska bita. Jag skulle bita. Jag vill bita. Kanske inte världens bästa verb att just ha och säga att man vill bita någon. Just nu biter jag. Igår bet jag. Jag har bitit. Jag hade bitit. I preteritum så växlar man till e på alla de här verben. Så de är ju regelbundna på sitt sätt. Nästa verb. Glida, glider, gled, glidit. Det är halt ute idag. Bilarna glider på gatorna. Igår gled bilarna på gatorna. De har glidit, bilarna. Gnida, gnider, gned, gnidit. Nu har jag gnidit på den här kastrullen så nu är den alldeles blank. Kliva, kliver, klev, klivit. Igår klev jag fel så jag har jätteont i foten idag. Akta så att du inte kliver fel. Knipa, kniper, knep, knipit. Han knep första platsen. Kvida, kvider, kved, kvidit. Hästen har fastnat i staketet. Jag hör hur hästen kvider. Det gör ont. Lida, lider, led, lidit. Min farmor har lidit mycket i sitt liv. Hon har inte fått något gratis. Jag tycker inte om när djur lider. Då vill jag hjälpa dem. Niga, niger, neg, nigit. Jag har faktiskt träffat Sveriges kung flera gånger. Och varje gång har jag nigit. När man niger så gör man så här. Då böjer man på benen och så niger man. Pojkar kan bocka, kvinnor niger. Men det är inte lika vanligt nu för tiden att man niger. Pipa, piper, pep, pipit. Jag hörde hur mössen pep i natt. Möss piper så här. Då piper man.
rida, rider, red, ridit. Många utav mina elever tycker om att rida på hästar. Jag har ridit när jag var kanske 10 år. Igår red jag på Brunte. Riva, river, rev, rivit. Man kan riva ett hus. Man kan även riva sig på armen. En katt kan riva med sina vassa klor. Igår rev en katt mig, så idag har jag sår. Skina, skiner, sken, skinigt. Solen skiner från en klarblå himmel. Igår sken solen hela dagen. Solen har skinit i 2 timmar. Skrida, skrider, skred, skridit. När man skrider så går man högtidligt och lite långsamt. På måndag är det Lucia, den 13 december. Då skrider Lucian i sin klänning. Hon går långsamt. Skrika, skriker, skrek, skrikit. Åh, skrik inte så högt. Jag får ont i öronen. Igår skrek grannarnas bebis hela natten. Skriva, skriver, skrev, skrivit. Nu har jag skrivit ett brev till farmor. Igår skrev jag ett mejl. Slita, sliter, slet, slitit. Min son sliter ut sina skor. Han har slitit ut många skor i sina dagar. Jag sliter mitt hår. Smita, smiter, smet, smitigt. Igår smet katten ut fast den inte fick. Det här mötet är så tråkigt så jag tror att jag smiter. Sprida, sprider, spred, spridit. Det är inte bra att sprida rykten som inte är sanna. Man kan även sprida ut saker över hela rummet. Stiga, stiger, steg, stigit. Priset på bensin har stigit mycket. Igår steg jag upp för alla trappor. Stig upp på den här stolen. Strida, strider, stred, stridit. Många strider i krig. Många utav er som tittar har nog stridit i krig. I början av 1900-talet stred kvinnorna i Sverige för rösträtt. Svida, svider, sved, svidit. Det är en mygga som har bitit mig och det svider. Jag trampade på en brännmanet när jag badade. Det sved en hel dag. Om fotbollslaget har en förlust så kan det svida rejält, brukar man säga. Svika, sviker, svek, svikit. Man ska inte svika sina vänner. Jag hade en kompis som svek mig
jättemycket när jag var 12 år. Jag var ledsen i flera år. Tiga, tiger, teg, tigit. Om man tiger så är man tyst. Du måste tiga och inte prata så högt. Jag teg hela vägen hem. Jag sa inte ett ljud. Vika, viker, vek, vikit. Nu har jag vikit in hela tvätten. Men vek du den här skjortan igår? Den är alldeles skrynklig. Vina, viner, ven, vinigt. Det är det här ljudet som vinden gör. Det viner. Hör du hur vinden viner? Det knakar i hela huset. Så mycket blåser det. Den sista verbformen med i och e är vrida. Vrida, vrider, vred, vridit. Har du vridit på knappen? Du måste vrida på dörrknoppen, annars kommer du inte in. Igår vred jag upp volymen så grannarna klagade. Det var många verb som växlar mellan vokalerna i och e. Det har i på alla former förutom i preteritum. Där säger man e. Försök att använda de här orden och lär er hela tiden fler och fler temaformer och hur ni ska använda dem. Min Facebookgrupp, Svenska för nyanlända. Min Instagram, Svenska med Marie. Prenumerera så blir jag tacksam. Många spellistor. När jag håller på med grammatik så lägger jag alla filmer i en spellista. Klicka på den så har du mycket grammatik. Det var allt för idag. Jag hoppas verkligen att ni står ut med all grammatik som jag lär er. Grammatik är fantastiskt när man kan den. Och när man börjar förstå, då hjälper man hjärnan att lära sig snabbare och mer. Det var allt för den här lektionen. Vi ses i nästa film. Hej då!